klädd Knutsson Trottings hästägarfärger kliver in i cirkeln efter att ha tagit tredje raka segern med The Gooner. Och såg ut att kunna sitta väldigt still i loppet fram till den där sista biten. Det var precis på slutet där som du fick heja på lite. Ja, jag fick komma hemskt fort väldigt långt ut där. Men det kändes ändå ganska så bra av upploppet. Ja, för dessförinnan så såg det ut som att du var väldigt bekväm. Ja, men jag hade krafter kvar och tussarna kvar sådär. Så att det kändes som att det var någon som skulle avsluta något enormt ute i banan där de skulle hinna på. Men den gick väldigt bra, den Johans häst där. Tredje raka segern, är han bättre än någonsin, Gunnar? Ja, det får vi verkligen säga. Och tredje raka segern i silverdivisionen här också på sommartid. Så att, han har verkligen hittat en till växel. Och nu är han uppe i gulddivisionen, men med tanke på hur startsnabb och sådär han är, så känns det som att han blir att räkna med där också. Roligt. Absolut. Hur roligt känns det idag då, inför Oaks och Omara Zoon? Ja, nej, men det är... I början på veckan så känns det ganska så roligt. Nu när man är här så vill man att det ska bli lite resultat också. Så att det känns rätt så laddat. Hur ser du på ett lopp som Oaks? Ja, det är ju ett av de största loppen för året. Så att, ja, det är det alla laddar för med sina treårsdon. Så att, det har vi siktat på. Har det varit inför loppet nu precis som du har velat? Eller hur har det känts? Ja, men det har varit bra. Också försöket blev att hon hade lite kräm kvar och bra fart över mål. Så, där. Så att, det känns bara bra. Lycka till idag och stort grattis till det här. Tack så mycket. Daniel Wiersten som körde Gooner till seger alltså.